Ja, visst hade vi det fint på torget. Men nu har jag faktiskt tagit mig till ett av Sveriges bästa fiskevatten, nämligen Mörrumsån. För Mörrum är vinnande ort idag och nu ska jag se om jag kan fiska upp några vinnare. Nej men hejsan! Är det Gunn-Marie? Ja, det är det. Att det var någon som ringde på dörren och jag hade ingen aning om någonting. Och hjärtat slår och benen skakar. Här ska du få lite blommor av mig. Tack så hemskt mycket. För en vinst här nu då, Gunn-Marie. Vad vill du göra för de pengarna? Njuta. Ja. Vi har 3 barn, 8 barnbarn och vi vet att de gärna vill vara med. Mm. Vi ska inte stå här och orda i onödan. Nej, ja, ska jag ha det? Varsågod. 100 000 kronor! Tack! Du har en lott till, så du får göra om det. Herregud, 200 000 kronor. Ja, det är sant. Är detta så? Helt underbart. Fantastiskt. Nu blir det fest. Nu blir det fest. Nu blir det fest. Får man höra ett litet festvrål? Wow! Gud, vad härligt! Hallå där mitt i jobbmötet. Anneli, kan du komma ut? Oh, vad ska hända nu? Hej Anneli. Hej. Här ska du få lite blommor. Och där satt ni mitt i jobbmötet och allting. Ja, minsann. Och du för en vinst idag då? Vad vill du göra med de pengarna då? Resa är alltid ett det är roligt. Alltid roligt. Ja. Vart skulle du vilja åka någonstans då? Favorit i England. Men du, vi gör så. Vi tar och kollar helt enkelt hur mycket du vinner. Nu får en ny kollega vara med och jubla lite grann också, eller hur? Nu är vi nyfikna, inte sant? Ska vi dra nu då? Varsågod, Anneli. 100 000 kronor! Och dra en gång till. Det var 2 lotter. Ja! Så du vinner 200 000 sammanlagt. Just nu känns det helt underbart. Tack så mycket. Jag har inte riktigt förstått att det har hänt.